Nu är det slut för den här veckan, men ni ser oss på måndag igen. Hej då! Men oj, gud, vad har jag ätit? Hej då! Men oj, gud, vad har jag ätit? Hej då! Men oj, gud, vad har jag ätit? Hej då! Men oj, gud, vad har jag ätit? Herre jösses!